luften i Märsta buss. Ja. Det var en fin bild på henne här ändå. Ja, det var fint. Jättegulligt. Tack. Här är det. Hej hej. Bra med tid och fattning. Bra. Nej, det är jag inte. Thank you.
gick dit. Ja. Kan man anta att du har en gång? Det kan du anta.